hitta din målgrupp. Hur högt du väljer att lägga ribban för din försäljning avgör vilken utmaning du står inför och vilka verktyg som är relevanta. Men först måste du vara klar över vem som är din idealkund. Marknaden för din produkt eller tjänst består av den totala efterfrågan av utbytbara produkter eller tjänster som fyller det behov du riktar emot. Marknaden kan avgränsas genom vilken prisnivå produkter och tjänster har, vilken geografi vi talar om. Oavsett om den marknaden är stor eller liten så är det inte sannolikt att du kommer att kunna vinna alla kunder på marknaden med ditt erbjudande. Det finns allt för stora skillnader mellan vad kunderna vill åstadkomma och prioriterar och vilka önskemål de har på lösningars utformning. För att du ska kunna arbeta effektivt behöver du kartlägga vilken del av marknaden som du kan sälja mest till, alltså dina idealkunder och tidiga användare, early adopters. När man talar om att sätta ett signalement på sina kunder, det vill säga att beskriva dem, är det lätt att man bara tänker på kännetecken som är lätta att se på utsidan. Marknadsförare pratar ibland om så kallade demografiska målgrupper. Det innefattar om det är ett företag eller konsument. Plats, det vill säga var kunderna befinner sig. Ålder och kön. Dessa kännetecken är tacksamma eftersom det finns gott om statistik att hämta. Vi vill dock varna för en sak här. Att någon tillhör en viss demografisk grupp säger oftast väldigt lite om kunden i fråga verkligen har ett behov av ditt erbjudande. För att hitta en målgrupp som vill köpa av dig kan du behöva arbeta med andra och mer mjuka faktorer som till exempel det verkliga behovet. Vad vill kunden åstadkomma? Tänk att kunden vill hänga upp en tavla. Vad är då behovet? Är det att göra hål i en vägg? Eller att inreda ett rum? Kundens situation. Var ska produkten eller tjänsten användas? Är det hemma, på en arbetsplats eller på ett museum? Och slutligen kundens utmaningar. Det kan exempelvis vara svårt att få tavlan att sitta rakt eller svårt för flera tavlor att sitta snyggt bredvid varann. Är din kund en konsument eller ett företag? Det finns flera skillnader men även likheter mellan konsument- och företagsmarknaden. Gemensamt för båda kundgrupper är att marknadsföring och försäljning har alltid med människor att göra. Men människor som köper saker i jobbet behöver dock i högre utsträckning än konsumenter förklara och motivera sina köp med rationella motiv. Köpet ska gå att motivera utifrån företagets perspektiv och vad företaget behöver åstadkomma. Det betyder inte att människor inte låter sig påverkas av känslor. Det betyder att köpbesluten behöver vara mer rationella medan konsumenters inköp baseras mer på känslor. Vi kan titta på lite skillnader mellan konsument och företag. Vi börjar med konsumenten. På konsumentsidan har du fler tänkbara kunder men ofta mindre köp och kortare köpprocess. Besluten är inte alltid rationella och här påverkas kunden i större grad av indirekta kanaler. På företagssidan hittar du mer professionella inköpare eftersom inköpen är ofta mer komplexa. Köpprocessen involverar ofta fler personer och kan vara en anledning till att det tar längre tid att få igenom. Här finns även olika yrkesroller med olika behov och prioriteringar. Besluten tas ofta i grupp och man motiverar köpet i högre grad rationellt än vad en konsument gör. Oavsett om du arbetar med konsumenter eller företag så är det viktigt att förstå hur kunden vill köpa din typ av tjänst och vilka köputmaningar du måste hjälpa kunden att övervinna. När du startar ett företag så vill du förstås hitta de kunder som har allra störst anledning att köpa av dig. Vad är det för kännetecken och ledtrådar vi letar efter då? Vi vill ju helst bara bearbeta kunder som har en stark anledning att köpa. Annars lägger vi tid på fel målgrupp. Tänk dig att du ska göra en efterlyst affisch som beskriver signalementet på dina absolut mest lovande kunder. Vad skulle det stå på den? Här är några saker vi letar efter. Vi söker kunder med ett tydligt behov och som helst inser detta själva.
Vi letar efter kunder som värderar precis det du är duktig på. Dina kunder behöver ha råd att köpa din produkt eller tjänst. Här kommer du hitta rätt prisnivå. Du vill ju att kunderna ska gilla det du gör och berätta för andra kunder hur bra du är. Därför är det viktigt att sälja till de som har förmåga att ta till sig din lösning. Är kunderna nöjda kan de bli ambassadörer eller referenser och hjälpa till i marknadsbearbetningen och möjligen öppna upp dörrar till nya kunder. Fundera på vilka vägar du behöver skapa för att kommunicera med kunderna.